En B. Bra, jag kommer. Jag släppte mid för att hjälpa till B. Och det är nog till... Det är bättre. De har inte fattat att du är där, vad händer? En ute mid, ute mid. Alltså Hild, va? Är det CT? Nej! Nej, nej! Mid. Fan, jag har gått på Hild. Jag fattar inte det, alltså. Nej. Han var 100 HP, 4 kills. Du är fan efterbliven, Hild. Efterbliven var ordet. De fattar, jag ska ställa mig i hörn nästa gång. Ah, hej! Jajamän! Jajamän! Gubbar, kom igen. Vi kan inte spela. Det går inte. Vi springer bara runt ut där och tänker ut någonting. Ja, det funkar på TC. Så tänker man ut någonting! En appa, tror jag. Ja. Oj, jag kan nice. Jag kan hitta. Jag skjuter inte. Nej, den skjuter inte. Jag skjuter inte. Just det, jag är offside. Snack någonstans. One A-run. Nice. En i A-run. Där kom mig. Last is A-run. Hur överlevde jag med 69 HP där? Ja. Oh, vad i helvete? Vänta, ramp nu. Fallas. Det är synd. En sight och en kommer. Helvete. Han sitter, va? Defa. Bra läck! Sitter han samma där? Nej, du har så tur, va? Du har så tur! Vadå tur? Var det han du ska ha? Ja, han som är kvar. En sandbags. Mid. Och är det väl? Jag plantar på... En kommer... main. Han är main nu. Ja, main eller? Ja. Säker. Kan vara blå också. Han gick från mid på pompskärm. Mm. Ja, han är main. En mot en. Nej, två. Eller har vi en AFK? Ja. Eller? Ja. Ja, det är så fint. Enkelt är det. Så hallå, jävla pomp, enkelt. Välkommen. Du, pomp, jag fick det. Du låter så, det låter kanske från ditt håll som att du inte har gjort något den där, men det gjorde du. Jag späckade dig, såg att det kom en bakom och kunde alertera chatte. Jävla fint. Ja, jaha, på riktigt. Ja. Rent. En är minus 40. Exakt. Sista minus 45. En till kod! Nej. Vad fan, han tog min 45-are där. Snygg till. Han till höger minus... Sista minus 50. Nej!
Leon, backa upp sprayen. En kommer se. Sorry. Där har du. Visst att han skulle tajma. Och akta nu. Det finns ingen chans att dra i fall här. Sight. Bra jobbat hörru du. Du graven. Nej. Jag är bra egentligen. Jag lovar fassa. Alla tror på mig. Okej, jag ger mig ett ärligt försök på en battleflip. Ett ärligt försök. Ja, när, okay. När ingen har rört den innan liksom. Och att den inte är mot någon staket. Det var nära. Så den typ avfick ett nackskott av någon. JAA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 
Sista rutschen från A nu. Det är två pers kvar. CT. Sista A. Dräp på B, dräp på B. Vänta på Kasim. Ja, var han? Vart var han? Där. CT. Kan vi kalla sig? Flashing. Döda inte honom. Säg hej bara. Nej, kalla sig. Alltså, hör hur någon skrattar genom din mick. En uppe hål, en uppe hål. Båda är där, Bingo, ungefär. Nice. Han var där liksom. Det är bara jag kvar. Det är väldigt enkelt. Han är på B då. Nej! Vad hände? Nice work, sweep. De är ju helt fattiga alltså. Det är vi med. Ja, det är vi. Här kommer de. Åh, de är helt fattiga! Oh. Så fick jag ingen av de vapen jag döda. Det ja, men det förtjänar du inte. Vi har bomben, nej, va? Nej, ja, jag förvisste inte. Ja, vi har bomben, gubbar. Vi har bomben. Sista är mot B. Yes, jag tar vapen här, sen går jag upp igen. AK downstairs. Jag har vapen. Måste skydda bomben här nu. He's mid. Yeah, nice. He's coming up. Men vi har bomba. Vi har bomba. Ja, vi har bomba. I mid. Han är nära. Jaha. Läck, det finns apor där nere. Jag kan inte hålla bomba, jag tror. Åh nej. Bra bomba. Tog han den? Ja. Ja, det är det. Ja, han är dinkad. Han är jättelåg. Nej. Jag lägger en ap. Ja, så bra! Här är AK, läck på AK. Nice, nice. Han springer och hoppar med AK när jag ska skjuta alla huvudet i bakhuvudet. Så kommer den som hoppar med AK. In i radio. Åh, nice. Oh, vad lätt jag hade. Mm. One outside. Sista minus 3. Nej, han har redan dött. Let's go. Aj. Shit. Low. What the shit? Grenade. Thanks. That was tactic. I hate that guy. No, why did you... Sorry, sorry. That's a great tactic. Just fake ones, and then go with copy. Okay, I'm gonna fix this bomb now. Money. Bomb has been planted.
Oh, it bounced off. Fuck me. Oh, let's go. Jag var uppe på tåg. En pop. Jag kollar mer snabbt. En är nära sight, tror jag. Electric. Du kan komma på. Jag kan inte se dem från Concha och B-en. Det kommer vara en som flankar B. Electric. Oh my god. De har plattat B. Ja. Två på B. Kvar efterblivet av mig. En var upper och en var på sight. Ni borde rusha alltså. Rush, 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 rush. Sista jo, roten. Någon tar det. Nej, ja, roten död. En är nära här. Nej. Nu är 30 sista. Ja, fan. Jag spelar dåligt här. Jag spelar jävligt bra där. Och så är det ingen som vågar pika mitten, va? Fan, vad fegt. Och så är det någon som vågar pika... Nej, alla som vågar pika laget! Anka! Snyggt. Det är bra, Anka. Let's go! Let's go! Bam, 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 bam! Jag är så jävla rädd. Folk då? Gå. Skulle ut. Här ska jag. Bomba. Oj, oj, oj. Nice spray då. De var väldigt omtänksamma med light-upen. Folk B. Folk B alltså. Ja, folk A också. Alltså. Han har det, japs. Nej, han är så låg. Nej, minus 50 gjorde jag bara. Enkelt. Åh! Jag är så jävla bra. Jag är så jävla bra. Det där var fusk. Det där fick jag inte av. Pushing A, det är pushing A. Kör. Last week. Nice. Let's go. Alltså grön, han dör ju den där han gör när jag dör alltså. Han är så jävla aggro och dör. Spoiler. Blonk. Does have some does and dies. Ja, lite sån vibe alltså. Oh. Spoiler. Spoiler. Oh god. Vi kan bli alltså. Lagom till att jag skulle vara klar på mitt chat med det. Locken! Här är det. Nej, vad fan! Oj. Ja, oh, snyggt. Ah! Vad är det här? Zombies waves. Hur går det? Bra exit. Nice. 3v3. Titta över pit typ. Half. Hans hörnor. Nej. Jo! Alltså, oh my god! Oh my god! Oh my god!